Ripar. Han testar igen och som han testar, Josef Ripar. Öppnar målkontot för Linköping den här säsongen. Hovlund, Samuelsson. Hovlund på nytt. Det här är sett. Sett spanar åt Palmén. Men väljer eget avslut och då är det 2-0. Vilka avslut de får på. Ripar i första perioden. AIK har haft mängder med möjligheter för ett första mål. Ska det komma här från Forslund? Det gör det! Alla ner till luften. Här kommer en snabb replik från AIK. Det är Anna Forslöv som skickar in 1-2. Simon Girebäck. Det finns trafik framför Torell Holmström som inte klarar returen som kommer från Andreas Stefansson som gör mål för AIK. Det kvitterar 2-2. Girebäck smart skott utifrån. Linköpings försvaret får inte bort returen. Stefansson får äntligen revansch. Ernegran tar sig runt och Samadani sätter bollen i mål, men det är inte godkänt. Det är frislag Linköping. Intressant situation, domarna blåser Linköping, Linköpings fördel där. Och så är det Söderling och Samuelsson. Söderling kommer loss med bollen. Ska Martin Karlsson få en ny chans eller Söderling som ska nu vara till för 3-2 Linköping. Hjelm avvärjer första läget, sen så tar AIK upp bollen, tappar den på mittplan. Sett ungefär härifrån, fast på andra sidan då. Var det han gjorde mål och nu gör han mål igen i powerplay-spel. 2-2 i powerplay för Linköping den här kvällen. Det är dubbla mål från Sett och det leder till 4-2 här efter 13-02 i tredje perioden. Söderling löser Linköping bra. Karlsson till Jendrichak till Karlsson. 5-2 Linköping som skuttar mot 3 poäng i den här premiären. Linköping gör det väldigt smart. Lockar upp AIK:arna som förivrar sig långt upp i plan. Stefansson tar sig in framför Jendrichak. Målet öppet för Kevin Söderling som skickar in 6-2. Ska väl aldrig vara den som är den när det gäller innebandy för det kan gå undan. Det är över 3 minuter kvar men visst... Ja, vi kan konstatera efter 60 minuters innebandy att det landar i en 6-2-seger för Linköping. De hade effektiviteten framförallt här i tredje perioden då segerrycket gjordes, lades in. Det var 2-2 i tredje perioden efter Andreas Stefanssons tidiga kvittering. Men därefter var det bara Linköping som stod för mål och vinner till sist den här matchen i Sonehallen.